Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin, på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Tack för frågor från åklagarna. Nu är det vittnesförhör, säger jag, till inspelningen då, Melvin Lundqvist Lindgren, och då är det först åklagarna som frågar. Tack så mycket. Hejsan, Melvin. Hej. Hej, Lina Elving heter jag. Jag jobbar som åklagare. Jag kommer börja ställa lite frågor till dig och sen kommer du nog få frågor från en del advokater också. Jag tänkte att du kunde få börja med att berätta om du har Snapchat och vad du har för alias på Snapchat. Alltså jag har Snapchat, men vad var det andra du frågade? Vad du har för liksom namn på Snapchat, ditt alias? Stockholm då. S-A-1-T-0-S-A-N. Så det är det du använder på Snapchat? Ja. Mm. Har du haft någon kontakt med en person som heter Malek på Snapchat? Mm. Hur har er kontakt sett ut och hur väl känner du Malek? Ja, så jag hittade honom på så här rekommenderade vänner. Mm. Så då tänkte jag att det såg ut som en snäll person, så då lade jag till honom. Mm. Sen så pratade vi kanske inte mer än ett år i alla fall. Och vår kontakt var ju, ska liksom säga, vi pratade nästan varenda dag. Mm. Och vi pratade väl om lite allt möjligt vi kunde tänka på. Mm. Det var så. Ja. Mm. Träffades ni någonting eller var det bara kontakt över Snapchat och sociala medier? Jo, alltså vi hade varandra på telefon också liksom, så vi kunde ringa, men vi ringde väldigt aldrig. Mm. Vi hade också varandra på Discord, men där pratade vi inte heller så jättemycket. Nej. Träffades ni vid något tillfälle? Nej. Nej. Har ni fortfarande kontakt med varandra? Nej. Nej. Är det någon särskild anledning till att ni inte har någon kontakt nu? Jag känner mig inte lika bekväm längre med honom. Okej. Okay. Jag tänker, du är ju kallad för att höras om en händelse. Och vet du vad det är du ska höras om? Mm. Kan du berätta vad du vet om den händelsen och hur du har fått reda på det? Det jag har ju liksom läst lite online om vad som har hänt. Mm. Och han berättade ju för mig på Snapchat när det hade hänt. Mm. Så då sa han att hans vänner hade slagit ihjäl en person. Mm. För hans kompis. Det var liksom hans kompis våldtäktsman. Okay. Och då berättade hans kompis till hans kompis vänner. Jag vet inte om de var vänner också. Mm. Att de hade slagit ihjäl honom och hängt upp honom i träd. Okay. Ursäkta, nu hörde inte jag det sista du sa. Det hackade till lite grann där. Bättre, hans kompisar hade berättat för Malek att de hade slagit ner en person, eller som dödat en person och hängt upp personen i trädet. Mm. Vet du vad det här var för personer som hade gjort det? Nej, de har inte gått upp med. Nej. Berättade Malek någonting om de personerna? Alltså vilka det var? Nej, eller? Inte vad jag kan minnas. Nej. Det var ju ett tag som det hände. Mm. Och du säger att de hade slagit ner personen, dödat personen och hängt upp i ett träd. Mm. Mm. Fick du reda på några andra detaljer? Nej, jag minns inga andra. Nej. Fick du reda på hur många personer det var som hade varit inblandade i det här? Nej. Nej.
Och Malik, visste Malik vem den här personen som hade blivit dödad var? Inte vad jag vet. Nej. Hur många gånger pratade ni om det här? Kanske var runt 2-3 gånger. Mm. Och du sa inledningsvis så sa du att du hade läst online om det här. Mm. När var det du läste om det här? Det var inte länge sedan alls. Mm. Kanske en vecka eller två. När Malik berättade om det här för dig, hade du läst någonting om det då? Nej. Mm. Vi har en konversation som jag menar är mellan dig och Malik. Och jag tänker att jag ska försöka lägga upp den så får du se om det, du håller med om att det är mellan dig och Malik och också berätta vad det här handlar om. Mm. Ska se om det kommer upp om en liten stund. Nu ska vi se. Här, och nu vet inte jag. Jag ska försöka vara stor. Hur väl du ser det här. Jag försöker göra lite större, men det försvinner det lite i kanten. Men det står Snapchat där i kanten bara. Och här är mellan Malik och sen det här som jag uppfattar är ditt användarnamn. Och det är från den 1 april, de här meddelandena. Mm. Stämmer det att det här är en konversation mellan dig och Malik? Ja. Mm. Kommer du ihåg att ni har pratat om det här? Eller är det här en konversation du minns? Mm. Vet du om det här var första gången ni pratade om det eller om ni hade pratat om det vid något tidigare tillfälle? Jag tror det andra gången. Ja, andra gången, okej. Kommer du, var det någon skillnad på vad du fick reda på första gången och andra gången? Nej, alltså det första gången berättade han om själva mordet och att de hade liksom hängt upp den i träd. Det är typ det jag kan minnas från det. Det här är ju liksom hur polisen har hittat kroppen. Mm. Det. Jag tänker att och här skriver man lite grann om att kroppen hänger i ett träd. Och lite längre ner så skriver Malik att he was a great kisser. Mm. Vad handlar det om? Det vet jag inte. Du minns inte det? Nej. Mm. Mm. Så jag tänkte dra ut den här nu. För nu tänker jag, du har väl inte så mycket mer att säga om den. Jag fick lite, min dator ville inte riktigt vara med mig just nu. Vet du, eller fick du någon uppfattning om Malik var, om hon var inblandad på något sätt i det här? Och det enda sättet jag kan tänka att han är inblandad i mordet är väl att han också är ett vittne för ungefär. Mm. Att han också bara, han inte liksom begått mordet själv. Nej. Då hade inte jag några fler frågor till dig, så då tackar jag och sen kommer det nog komma kanske lite frågor från en del advokater. Mm. Ja. Då tar vi laget runt med biträde för målsägarna, Ebro Tok. Inga frågor, tack så mycket. Nej. Och sen har vi försvarare Marianne Kellerman. Inga frågor. Anna Edlund. Inga frågor. Och Lankock. Ja, får jag fråga, var det riktigt uppfattat att du aldrig har pratat? Åklagaren sa prata hela tiden, men jag förstod det som att ni aldrig har haft en, som man säger, verbal, muntlig kontakt. Utan det bara, ni har skrivit till varandra bara, ingenting annat. Nej, jag har bara skrivit. Ja. Jag kan tänka på just nu. Och du... Och det, er kommunikation då på de här olika chattarna, var det på engelska alltid? Nej, det var lite svenska och engelska. Ja. Vad vet du om Malik i övrigt då? Ja, vad vet jag? Vad minns jag?
primeprime.se. Är 15 eller 16 år gammal. Han, jag vet inte om han fortfarande använder så här droger och sånt, men han gjorde det förut. Ja. Och drack alkohol, men jag tror han har slutat med drogerna. De här personerna som skulle ha lämnat uppgifter till honom, vet du någonting om dem närmare bestämt? Det är en person som jag kanske vet lite grann om, det är ju den här Bugs, om ni har läst om det. Ja. Eller om ni vet någonting om Bugs. Det var Maleks kompis, eller typ bästa vän eller någonting. Och det är typ det jag vet. Men det är ingen som du har haft någon som helst kontakt med? Jag hade Bugs på Snapchat, men vi skrev kanske en gång. Ja, okay. Så allt det här du vet, det är en av de här två, tre gånger när du har pratat med Malek på Snapchat och sen att du har läst lite om det här, eller om det här som skulle ha hänt. Är det så? Vad sa du? Ja, alltså att du har pratat med Malek på Snapchat och att du har läst om det här, sa du. Det är allt du har lärt dig. Det är allt du vet om det här på det sättet. Är det så? Ja. Ja, tack. Då har jag inga fler frågor. Stefan Wallin. Nej, tack. Annika Nisser. Nej, tack. Nej, då inga fler frågor. Nej. Då stänger vi av inspelningen.